korsningen. Det är så himla kul. Tjena! Kompisar. Hej mamma! Hallå! Jag tittar på din... Nej, igen! Alltså jag glömmer alltid. Gissa vad jag gjorde? Gjorde du? Jag kollade på ditt Snapchat. Snapchat? Nej, Insta-story. Jag har inte använt Snapchat på säkert 5 år eller någonting. Nej, och jag vet inte varför jag fick det i huvudet. Men de har ju kopierat Snapchat, så typ rätt. Så ja! Vart ska vi? Nu ska vi på loppis. Jag har inte varit på loppis i Falköping någon gång. Inte jag heller. Mot Falköping! Woo! Jag har aldrig varit så taggad på att åka till Falköping. Inte jag heller. Det är alltid så här, när vi gör någonting annorlunda, då känns det som semester. Även om man gör samma sak som man alltid brukar göra. Jag menar, till exempel åka som vi åkte och handlade på Ica Maxi i Skövde igår. Ja. Semester, för det, jag håller med. Alltså det är någonting med att vara i en helt annan typ Ica-butik än vad man brukar vara. Åka till helt andra loppisar. Då är det loppis-sommar på riktigt. Ja, precis. Nu är vi framme på första stället. Bohaget i Falköping. Säg det igen. Bohaget second hand. Nej! Jag dör. Det var det ballaste bilen jag sett, tror jag. Jag var lite förtjust i de här. Då. Den är jättefin. Alltså jag... Hi, I like your dress. Thank you so much. I made it myself. Really? Yes. So it makes me extra happy. I love it. Thank you. Must be very comfortable. Yeah, it is. Oh, thank you. I didn't make it. Mot Röda Korset. Ja. Mot Röda Korset. Röda Korset, tjalalalala. Jag vet inte vad det var för melodi där, men... Kan du ta en korg den här gången igen? Jo. Korghållaren och kamerahållaren. Jag vill inte ha. Ja, ramen såg söt ut. Oh, be real! Yes! Kan man ha sån tur, va? Äntligen det händer något roligt. Mm. Det här är ju någonting för dig. Du som alltid har en massa kakor hemma. Den kommer alltid vara tom, mamma. Jag vet, det är som vårat vinställ. Precis. 25 spänn. Kolla handtagen. Så fräsiga. Alltså jag älskar ju så. Jättefint. 15 spänn. Till tacos. Ja. Kronor styck. Nej men gud, vilken prålig. Shit. Alltså Röda Korset levererade ju. Alltså det såg så litet ut utifrån och sen så när vi kom in så var det ju hur stort som helst. Det fortsatte och fortsatte och fortsatte. Hela byggnaden här. Men det var väldigt bra. Alltså det såg så litet ut. Jag trodde absolut inte jag skulle hitta någonting. Men ja. En hel påse full. Jag brukar göra så när jag är på loppis att jag plockar på mig allting som jag känner någonting för och lägger det i en korg. Och sen i slutet så går vi och ställer oss någonstans där det är lite lugnt. Och så går man igenom allting och bestämmer vad man ska behålla och vad man ska lägga tillbaka. Och jag kunde inte lägga tillbaka någonting. Ska vi se vad Pingstkyrkan har att komma med. Den vill jag ha. Den ska du ha. Alltså kolla på de här små detaljerna. Så inte så freaking dyr heller.
Det är lite skadad hyllan där. Men Det gör ju ingenting. Kan man ställa någon tallrik över eller någonting? eller så bara förköper du lite bets och så betsar vi över det. Precis. Så gör det ingenting. Ja. Jag ska ha en utställning senare i höst. Det hade varit så häftigt att sätta sina bilder in i någon sån här riktigt maffig, jättestor guldram. Jag ser en bild av Skara på en gata vi känner igen. Jajamän. Look at that! Det är våran gata. Coolt. Falköping levererar! Yes! Av alla de här ställena som jag hade kikat ut och gå på så var Röda Korset det som jag var minst taggad på. Det var där jag hittade mest. Och jag hittade ett skåp som jag har sökt efter Ett år typ. ett år måste det vara. Ja, men Kan jag få köra nu, snälla? kör bara ut. Nej, för nu kommer han i 300 knyck där. Han ska svänga. Det kommer han i sista sekund typ. Hade bara klickat på blink, då hade jag blivit skitsur. Ja, det är för att jag börjar bli hungrig nu. Men den här grillad kyckling med potatissallad, den är jättegod. Vi ska plocka lite smultron så ni kan få mitt första fynd här. Så vi ska plocka i. Jättefint glasfat. 5 spänn. Låt oss inviga. Åh, gud vad stora de är. Ja, en del är de. Det är så mycket. Ja, det är jättemycket smultron i år. Galet. Perfekt smultronväder är det. Verkligen. Hur mysigt med smultron på tråd. En svensk klassiker, nu kör vi. Åh gud, jag har fyndat så mycket. Hon har köpt på hållet idag. Som vanligt. Vi alla känner Elikero, men hon har inte köpt en enda korg. Fast jag har ju. Ja, fast inte sån korg. Ingen snygg korg. En förvaringskorg, kolla på den här. 10 spänn liksom. Jag tänker bara att man har en typ i vårt skafferi. Plastpåsar och städprodukter eller... Precis, det är lite sånt jag tänker. Oh, det var någon som bet mig om ni undrar. Sen hittade jag 2 stycken kuddfodral. Men jag tar ju varje chans jag får om jag hittar någonting som är randigt. Alltså det är bara, och framförallt blåvitrandigt är ju en stor favorit. Det där är nästan lavendelblått. Ja, alltså det är lite åt det lila hållet. Fint. Samtidigt. 10 kronor styck. Och så är någonting väldigt otippat. Ett durkslag. Alltså jag tycker att den här färgen är alldeles för stark. Men jag köpte den bara för att jag behöver ett durkslag. Om vi är inne på det där bruks... De kommer inte vilja kolla vidare på videon för det var tråkiga grejer. Ja, men det är så här som man hänger när man vill sila saft. Mamma, jag vet inte ens hur den funkar. Ja, men så som du gör. Den ska sättas på en hink eller en skål eller någonting Just sånt det, där. och så har man den och så över har man tyget. Ja, precis. Ska vi gå på de roliga nu då? Ja, Nej, nu tar vi din steamer när vi ändå håller på. Jag har alltid velat haft en steamer. Och så hittade jag en för 30 spänn. Och den ser helt oanvänd ut nästan. Mamma hittade en skål. Och jag trodde den var i keramik. Tills jag tog upp den. Alltså då det var känns... det är metall. Ja, precis. Jag tyckte den var jätteläcker och jag älskar den här foten. Ja, Det var bara... Ja, det var allt. 20 spänn. Också på Röda Korset så hittade vi, eller ja, 2 stycken tallrikar. De är likadana så vi gör så här. Cute.
Jag älskar ju blått porslin för det första. Och sen så har jag en massa blommigt och sånt. Så att jag tänkte att det kunde vara lite fint med någonting lite mer stilrent och mixa med. Så jag gillar att de är liksom lite kantiga och ja men det här. Det ser nästan ut som lite rutor. Ja. Precis. Precis. Jag kommer inte ihåg vad allting är. Vad kostar de? Ja, det var en sån där. Och faten kostar 5 kronor styck. Ja. Jag ska se. Mamma har redan haft en sån här som har gått sönder. Jag tycker, alltså jag har börjat älska så här glasgrejer där det är någon typ av stjärna, blomma i botten så här. Och då måste vi visa så. Ja, precis. 15 kronor. Du kan ta den. Ja, men det är någon som har målat den här ramen. Och jag tycker egentligen inte att den är speciellt fin som den är. Alltså jag vill inte ha den bilden och jag vill inte ha den här färgen på ramen. Men den har liksom potential. Bara jag gillar alltså tjockleken på den och vad säger man? Utsirningen, alltså mönstret. Ja. Precis. Så att jag tror att jag vill försöka slipa den här så att man får tillbaka träet. 10 kronor. 10 spänn för någonting som ser kanske inte jättefancy ut nu men som kommer bli wow. Så hittade jag någonting som kändes lite Elsa Billgren tyckte jag. Följer du Elsa Billgren? Jo. Ja, tycker inte att det känns lite Elsa? Jo. Ja, och jag bara, gud fint fat. Ja, med ett hål i. Ja men det har säkert varit en kvist där. Ja, men det gör ingenting för man kan ändå ha den som fat. Man behöver ju kanske inte ha några rinnande saker Nej, på. Precis. Nej, men jag Ost till exempel, det rinner ju inte igenom i något hål. Nej, exakt. Sluta! Inte längre någon Elsa Billgren-känsla där, men... Elsa Billgren. Sluta Elin, jag kommer gråta snart. Kissar du på dig? Ja, jag måste torka tårarna. Nej men alltså jag bara tänkte att man kan antingen hänga den på väggen, vilket det verkar vara meningen att man ska göra. Men att man också skulle kunna ha det som någon typ av fat. Ja, den här var lite dyrare. Den kostade 45 kronor. Och sen så på samma så hittade jag den här. Jag tyckte de var typ fina tillsammans. Så att jag tänker att jag kan visa den också. Och du måste öppna locket och visa botten för det är ett helt annat mönster där. Nu hittade vi på första stället där på Bohaget. Ja just det, Bohaget. Alltså det enda som var lite synd där var ju att de höll på och reda ut allting för att de ska byta lokaler. Så det kändes lite utplockat. Mycket utplockat. Så att jag bara, jag fick inte så bra vibe. Men man fick ju förklaring varför. Ja, precis. Så att jag tror att det kommer bli bättre sen när de har flyttat och sådär. Men jag hittade ändå de här. Alltså 50% rabatt. Precis, så de kostar ju 25 kronor styck. Så att 25 kronor tillsammans blir det. Ja. Apropå blått så hittade jag ett jättelitet, kolla på min hand, blått fat. Som jag också tänkte kunde bara vara så här fint i dukningen. Alltså bara lägga te, precis. Eller en smörkniv eller... Lite oliver. Ja. Vad som helst. Vad tänker du? Är du sugen? De imaginära oliverna. Du! Den! Och smultron! Alltså kolla på den här nu. Alltså hur fint underlägg. Nu ska vi kolla. Det här köpte jag ju på Röda Korset för 10 spänn. Jag tyckte den var fett snygg. Man kan ju bara ha den som en liten inredningsdetalj typ. Men på... Jag har tänkt jättelänge att jag vill köpa ett gammalt stryk igen. Dels för att jag håller på... Stryk? Ja. Jag blev så förvånad över tyngden. Jag tänkte jättelänge att jag ville köpa ett gammalt strykjärn och ha som prydnad i och med att jag syr och såna här grejer och använder mycket strykjärn och sånt. Sen så kan man använda det som press. Ja. Precis. Precis. Kan använda som kettlebell. Nej men alltså blåvitt porslin i köket. Jag flippar. Alltså så himla söta krydd. Ja. Så läcker. 3 stycken härliga. 3 stycken, 15 kronor styck från Röda Korset. Precis. Jag hittade ett glas i min samling. Nej, men jag samlar ju på sådana här glas. Jag samlar på sådana här glas med etsning. Så att den här stod helt ensam och jag tänkte att det är ingen som kommer köpa ett ensamt glas om man inte har en samling. Så jag kände att det var... Ropade på henne. Precis, det är jag som ska ta dig till min bar.
Nu börjar jag gråta igen. Fan. Alltså, apropå det, alltså mamma, hur pinsamt är det inte när man är i ett gäng med personer som man inte känner så väl och så säger någonting kul och alla skrattar och så är man den personen som liksom skrattar så att man gråter och alla bara så kul var det inte. Sen hittade vi också en otippad sak för Elin att välja. En vas/kruka. Tack för den då. Så vi kanske ska plocka lite blommor till idag och se hur den ser ut. Men alltså, det känns också lite Elsa Billgren, jag vet inte, så här, vas på fot. Så den här kostade 20 spänn. Och var var det vi hittade den då? Röda Korset. Sen hittade jag väldigt bra grejer till min sömnad, nämligen 4 stycken dragkedjor. I perfekta färger, Elins färger. Sen så hittade vi en liten låda. Det var ju skräp. Nej, men bara en bra praktisk förvaringslåda liksom. Ja. Inget mer med det. Fin färg och allting, så den kan ju stå framme och jag vet inte, 25 kronor. Sen har vi en till förvaringslåda. Också en fin färg. Ja, också fin färg som man bara kan stå framme om man skulle vilja. Och man kan ju ha den stående så här också med locket. Om man är som jag och aldrig kollar i lådor. Jag måste typ ha så genomskinliga lådor fast det är det fulaste. Ja. 10 kronor. Bra jobbat Röda Korset. Och så här hittade jag ett blåa vitrutigt påslakan. Såklart, som jag tänkte att man skulle kunna ha som duk eller kökshanddukar kan man sy av det. Jag vet inte hur bra uppsugningsförmågan är på ett påslakan. Men det kan man testa. Alltså man diskar ett glas så försöker man torka ur den. Så ser man om det bara smetar ut vattnet, då funkar det inte som handduk. Men det kan också vara så att den är behandlad, det är särskilt nya. Då bör man tvätta dem först. Jag var för en sekund Elin 7 år liksom det tog. Jag tror jag dör. Nu gråter jag igen. Alltså, vi har också pratat lite om det här med att man har olika personer som man är en lite komiker för. Visst har vi pratat lite om det. Så till exempel så jag kan liksom inte showa och vara komiker mot min man till exempel. Men han kan vara det mot mig och jag skrattar åt allt han gör och säger. Så att han är komiker mot mig, jag är komiker mot mamma. Så skrattar åt allting jag gör. Ingen, nej. Nej, jag är nog den som skrattar åt andra. Du är så tacksam. Vad säger du om mig? Jag är skittråkig. Det var du som skrattar åt det. Eller så är det bara för att vi har samma humor. Förmodligen, det är bara du och jag som... Det blir perfekt här. Verkligen.